George Soros grundade Open Society Foundations, OSF, som nu leds av hans 37-årige son Alex Soros. I samband med rykten om att familjen Soros skulle lämna Europa publicerade Alex Soros en debattartikel i Politico med rubriken Ingen Soros-reträtt från Europa. I den förutspår han att USAs tidigare president Donald Trump, eller åtminstone någon med hans isolationistiska och antieuropeiska politik, kommer att bli republikanernas kandidat. Alex Soros säger att han anpassar OSF för att kunna svara på vilket politiskt scenario som helst efter att dammet lagt sig efter nästa års presidentval. Soros fruktar att Trump eller någon annan republikansk MAGA-seger 2024 kommer att citat äventyra den europeiska enigheten och underminera de framsteg som gjorts på så många fronter som svar på kriget i Ukraina. Han gick inte närmare in på hur en Trump-seger skulle äventyra den europeiska enigheten eller leda till oönskade resultat när det gäller Ukraina. Trump har tidigare sagt till Fox News att han skulle verka för ett fredsavtal mellan Ryssland och Ukraina. No more. You gotta make a deal. I would tell Putin, if you don't make a deal, we're gonna give him a lot. We're gonna give more than they ever got if we have to. I will have the deal done in one day. I början av augusti visade en CNN-undersökning att stödet för Ukraina har minskat. Över 50% av amerikanerna anser att USA har hjälpt tillräckligt.